Jag heter Ida Längnemark och är aktiv i Vänsterpartiet i Borås. Här bakom mig så försiggår flygbladsutdelning som är ett jättebra sätt att komma i kontakt med väljarna. Men det finns ju också andra sätt nu för tiden. Själv använder jag blogg, YouTube, Facebook och Twitter. Det som man brukar kalla för sociala media. Den 10 maj så kan du som är politiker i Borås lära dig mer om sociala media. Vad det är för någonting, men framförallt hur du kan använda det för att komma i kontakt med väljarna. Alltså den 10 maj på Högskolan i Borås Sparbankssal.